Hej, Johan heter jag och det här är en video om Socrative. Ett verktyg för att köra enkäter i klassrummet live med eleverna för att samla in svar på frågor. Jag har just kört en enkät. Jag har tre fingerade elever. Och jag tycker att jag är klar med min aktivitet. Alla elever har svarat och klickar End Activity. Då får jag upp ett par trevliga val här. Jag kan få alla svaren mejlade till mig. Det brukar jag göra när jag håller lektion, för jag vill liksom inte öppna och kolla på filer då. Men nu tänker jag göra det, så jag laddar hem den här istället. Jag hamnar den någonstans, vi lägger den i hämtade filer. Spelar ingen roll. Och sen tar jag öppna den här direkt, ska vi se. Så här ser det ut. Namnet på min quiz. Datum och tid. Det här är amerikansk tid, inte svensk tid. Och sen har vi alla elevernas svar, för att se om vi kan få in dem här. Allihopa, ja, det spelar kanske mindre roll. Men vi kan se lite svagt grönt markerat om det är rätt. Om eleverna svarat rätt, lite svagt rött om de svarat fel. Och så kan vi se här också hur många frågor som elever fick rätt respektive fel totalt. Och det här kan då hjälpa mig i efterhand att se vilka elever som har fastnat och haft problem. Så att jag kan följa upp det lite grann. Jag kan också se vilka frågor som verkar vara mer svåra. Här var det 2 röda av 3. Här var det 3 röda av 3. Okej, så då kanske vi ska prata lite mer om det. Sådär. Det här hur det har gått för eleverna, det ser man också direkt i live-resultaten. Han nu avslutar det. Men det kan man se medan resultaten uppdateras också. Och ja, det kan man öppna och kolla på om man vill. Eller så kör man bara vidare. Man behöver inte bearbeta svaren efterhand om man inte känner för det. Så, i nästa video ska vi kolla hur man skapar enkäter och sådär på Socrative. Vi ses där. Hello.